Action! Fan, jag glömde att tända av. Jag är hålmannen. Ja, jag tror vi har tillräckligt i alla fall. Ja. Förmodligen. Fuck. Vi skulle kunna ringa August nu, tror jag. Käften! Man har ringt ett meddelande. På TV4? Nej! Där har vi den klassiska Jonathan Natatasaurus i sitt naturliga habitat. Det är hans onaturliga habitat. Han är på jakt. Han är på jakt. Här är den klassiska Hålemannisaurus ute på jakt. Han går bara in. Jag har odlat i hålet. Vi kan bara filma in det efter också. För att du varit född i hålet. Va? De var födda i. Ja, och du har varit i hålet i år. Okej. De bara kastade ner dig. Förmodligen. De födde de honom över hålet. Ja, exakt. Han bara ramlade ner i hålet. Jag var ute och gick i skogen en dag. Och så trillade jag ner i ett hål. Jag var nere i hålet så länge. Att sen jag kom upp har jag haft en extrem rädsla för hål. Jag vågar inte vara nära dem längre. Det väcker dåliga minnen. Vad jobbigt. Men som ni kanske vet så är jag väldigt rädd för hål. Vart var jag någonstans? Ljus. Jag såg ljuset på en bil och jag sprang emot dem och vinkade och de var att plocka upp mig. Men sen när jag kom in i bilen så märkte jag att det var hål överallt. Sen hittade jag er istället. En annan bil. Jag tog mig ut ur det hålet som var den första bilen. Och nu är jag på en bättre plats. Jag tror att om vi samarbetar kan vi stoppa alla framtida hål. Jag vet inte vad jag är på väg. Du är bara fortsatt. Stoppa alla framtida. Men tillsammans. Tror du att vi kan stoppa? Så då, nu under detta avsnitt av Radio Siljan så ska vi utforska alla de makalösa vinerna från Ja då, här från Bloopers, då kan vi se, här ser vi Siljan, och på andra sidan kan vi se utkikstornet uppe på Bråberget över Siljans näs. Så där borta har jag och min mamma varit en gång. Vi gick upp där, hon var livsrädd. Hon tycker inte om höjder, hon försvinner som fan. Ja, däremot, jag tyckte det var rätt så roligt, men ja, det var där gött. Typ så. Ja. Let them walks. Jag har varit fast i hålet i 10 år. Från vad jag har räknat. Jag brukar inte räkna sekunder. Det tog jättelång tid. Ungefär en sekund per sekund. Jag försökte verkligen hålla karaktären. Jag kunde fan inte. Ungefär ett hål. I was born in it. Wait. Party trick. Holy moly. Det står det. Fy
för fan. Ja, visst är det stabilt? Ja. Liksom. Vi får ju knappt plats med en hand liksom. Liksom min är aj! Okej. Okay. Okej, okay, ja, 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 vi gör det också. Okej. Okay. Det blir skitbra. Time to go. Bra hörni. Det är nästan bara vatten. Ja.